Vikten av rätt skötsel på ett konstgräs är direkt avgörande för livslängd på konstgräset och även för att minimera skadorisk och bibehålla alla spelegenskaperna i planen. Allt från daglig skötsel till plocka skräp, tejp, snus och annat som ligger på ytan till veckovis borstning för att sortera granulatet, fördela det och även rengöra ytan. Harvning är en annan viktig underhållsåtgärd som gör att granulatet som är kompakterat löses upp för att minimera skaderisk med knäskador och annat. Djuprengöring på planen görs en gång om året för att ta bort allt organiskt material som finns i planen. Så skötseln på konstgräset är oerhört viktigt för att öka livslängden på planen, bibehålla spelegenskaper och minimera skaderisken.